Vi tar det på västgötska här. Dam pam pa dam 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 dam. För främling, vad döljer du för mig? Alltså? I dina mörka ögon, en små nyans, utan en ljus någonstans. Men ändå, är du en främling, så känner jag för dig. Jag ber dig, låt mig få veta, vem vill du vara? Kan du förklara detta för mig? För som Mona Lisa har en leende, så döljer också du ena hemlighet. För kärlstjärnor jag ser dem, skulle gärna plocka ner dem till dig. En känsla och jag lite på dig. För då blir vår kärlek aldrig främmande igen.